Jag har kört elbil nu i drygt 6 år. Jag är så otroligt glad att vi äntligen ser den här exponentiella tillväxten som vi har väntat på. Och därför tänkte jag idag prata lite grann om laddinfrastruktur. Den som egentligen möjliggör hela den här omställningen av transportsektorn. Den senaste prognosen jag läste visade på att i Sverige så kommer ungefär hälften av bilflottan vara elektrifierad till 2030. Idag är det blygsamma 4% som är elektrifierad. Och jag vill ju mena någonstans att sett över sin livscykel så är elbilen redan idag billigare både för dess förare men också ett klokare klimat eller val för vårt klimat. Och om man ska kolla på kostnadssidan av en elbil så är ju det är batteriet som är en betydande del av den kostnaden. Men vi ser också en ganska dramatisk prisutveckling just på det här. Och det är mycket tack vare automation, bättre tillverkningsprocesser men förstås också större volymer. Och det har gjort att den senaste prognosen visar på att elbilen kommer att inköp vara billigare än sin fossila motsvarighet redan 2027. Och från min horisont har vi ju i Sverige, vi har bra förutsättningar. Vi har en väl utbyggd elektrisk infrastruktur. Och vi har också en tämligen fossilfri energimix. Och där det är sannolikt att du kommer att ladda din elbil med framförallt vattenkraft och kärnkraft. Men utifrån elnätets perspektiv då. Är elektrifiering av transportsektorn ett hot eller en möjlighet? Eller är det kanske både och? Ja, men tack vare att en stor del av vår befolkning eller populationen i Sverige och därmed också bilflottan finns ju i våra stadsmiljöer. Och det ska man inte sticka under stolen att det finns ju utmaningar kring lokal kapacitetsbrist framförallt kopplat till effekt. Och vi erbjuder idag en rad olika laddlösningar för elbilar. Allt ifrån 1- och 3-fas AC-laddning som man typiskt har hemma i villan eller i sin bostadsrättsföreningen. Till snabbladdning när du är på resande fot upp till 450 kW, vilket i praktiken innebär att du kan ladda din elbil på ungefär 8 minuter. Men har vi löst den här utmaningen genom att bara sätta upp fler laddpunkter? Men riktigt så enkelt är det inte, tror jag. Vi kan inte bygga vår framtid med vår historik och gamla sanningar. Vi måste ta ett nytt grepp på den här frågan och jag vill mena att det i ganska stor utsträckning handlar om smart laddinfrastruktur. Och vad är då det då? Ja, det handlar ju om att laddpunkterna måste integrera och samverka med till exempel fastigheten som den finns vid, med energisystemet, med eventuella solceller, batterilager, energimarknaden och så vidare. Det handlar om att styra den här laddningen utifrån ett systemperspektiv. Och det vill man göra egentligen både för att möta utmaningar kring kapacitetsbrister. Men kanske framförallt, enligt min mening då, att minimera CO2-avtrycket så mycket som möjligt genom att aktivt styra laddningen. Jag vill mena att elbilarna måste gå från att vara en konsument till att vara en aktiv komponent i energisystemet. De här lösningarna, de måste ta hänsyn till exempel till batteriets laddnivå. De måste ta hänsyn till resmönster, produktionsläge, lastprognoser, energipriser. Ja, det är en rad olika saker som måste ske. Och vill ni veta mer om lösningar för det här så hör av er. Men grejen är den att potentialen i det här är enorm. Om vi bara gör en liten, ett räkneexempel så här så kan man ju säga att i Sverige äger vi en halv bil per invånare ungefär. Genomsnittsresan är under 50 km. Faktiskt 95% av resorna är under 50 km. Kollar man på den genomsnittliga elbilen som rullar av produktionsbrandet så är batterikapaciteten ungefär 60 kWh. Om man då leker med tanken att hela Sveriges bilflotta skulle vara elektrifierad så innebär det att tillsammans skulle vi
har aggregerat ungefär 250 000 megawattimmar energi i den här överkapaciteten. Det här är ju energi vi skulle kunna använda för att balansera elsystemet. Vi skulle kunna skjuta på effekttoppar eller kapa dem med hjälp av effektstyrning. Och skulle vi dessutom implementera vehicle-to-grid-teknik, det vill säga att man också kan ladda ur batteriet, så skulle vi också kunna använda det här som ett gigantiskt virtuellt kraftverk på hjul som förutom funktionen som energilager också kan hjälpa till med frekvensregleringen. Men sen ska man inte sticka under stolen att det finns ju många utmaningar till att få det här att hända. Till att börja med något så enkelt som autonoma transaktioner mellan bil och laddinfrastruktur och energisystemet. Det finns regulatoriska begränsningar vi måste adressera i det här. Hur förändras aktörernas roll när energilandskapet förändras på det här sättet? Och inte minst, hur ska jag som privat bilist kunna och vilja vara en del av det här energilandskapet? En sak som är säker däremot är att elbilen, den är här för att stanna. Och laddinfrastrukturen, den kommer närmaste årtionde fortsätta växa och vara ett hett ämne hos fastighetsägare, hos nätägare och inte minst hos mig som bilist. Vi hörs!